Ja, välkommen till The Beer Hednings YouTube-kanal som handlar om öl. Jag tänker idag göra en recension av en öl från O-Brewing som de nyligen släppte. Och det är den här 5050 Amarillo Simcoe. De har ju släppt den här många gånger på Systembolaget. Jag vet inte när de släppte den första gången, men det här var en... När de Olle Andersson, när han startade bryggeriet, så om jag uppfattar rätt så var det här liksom en av de första ölen han bryggde där. Jag hade druckit den här tidigare, senast jag drack den var den, tror jag var 2021 om jag inte missminner mig, och jag gav den då 3,75 i betyg. Jag hade kommenterat, jag såg läst på en tapp där, så att jag hade kommenterat att den växer. Ja, det är väl allt. Det kommer inte alls ihåg någon smak eller så vidare. Så att det blir kul att dricka den igen. Just den här ölen. Det är som sagt Amarillo. Det är klassiskt. De gör ju en 50-50-serie. Och det innebär att de torrhumlar då 50-50 med två olika sorter. Förut var de liksom färgkodade. Och det är för att Olle, bryggaren och grundaren av bryggeriet ser liksom... humlesorter som färger. Så de har ju ändrat designen helt på burken nu. Personligen är inget större fan av Amarillo i New England IPOR. Jag tycker de passar jättebra liksom i Old School West Coast IPOR. Ja, i nyare West Coast IPOR också. Då kommer de mer till sin rätt. Det är lite så här mer sestigt, apelsinaktigt. Men jag... Ja, vi får se hur det här smakar. Det här är en färsk batch. Det står bäst före är 22 januari 2025. Så jag antar att den är burkad kring 22 januari. Det är idag, vad är det idag? Det är mars idag. Den 8 mars är det. Så att den är, ja, ganska relativt färsk ändå. Så det ska bli kul att prova den här... Men lite mer om ölen här. 50-50, det handlar ju om torrhumlingen. Alltså det är 50-50, två olika humlesorter då. Kanske självförklarande, men att själva, det är samma basmalt i alla de här 50-50-serieölen. Och de har ju i koket, eller Whirlpoolen, har de ju Columbus då. Och som bitteriva Magnum, som är hög alfasyrehumle. Därför den lämpar sig till vad heter nu, till bitteriva då. Men som sagt, det handlar ju bara 50-50. Det handlar ju också om torrhumlingen då. Men vi tar väl, ska jag ta hälla upp den här och se om den frambringar för aromer. Jag tror jag vänder på den så här. Kommer inte vara allt för hazy, men får vi se. Häll upp den så man får lite skum så här då. Trevligt. Höll på att svämma över det, men det gjorde inte. Sen ser jag, mycket fin gul färgen här då. Fet skumkrona, liksom det här, fyra fingrar. Väldigt bra. Och det verkar som hålla sig kvar skumkronan då. Men ja, den ser ju riktigt bra ut. Måste säga. Senast jag drack en Novo Brewing var bruksbitter. Men senast IPA jag drack var Icor Citroversionen som släpptes där. Var innan jul. Och den var oxiderad. Ja, många gånger när jag druckit IPOR från O-Brewing har de faktiskt känt sig med oxiderade, så därför har jag hållit mig undan dem. Bland Bangatan har jag också druckit, den var oxiderad. Narang inte heller känns helt okej som en klassisk IPA från dem. Så att jag har tänkt att det är något produktionsproblem, för att all annan öl de liksom gör är ju liksom högklass. Så att det var lite tråkigt, men den här är ju... absolut inte oxiderad. Den här är liksom väldigt vacker. Men ska vi ta och rukta på den här så får vi känna vad den frambringar för aromer. Väldigt potent. Grapefrukt, persika. Apelsinig.
Ja, Marion förmodligen då. Sestig. Det som är kul, jag känner att det kommer att ha bäst i det här. Och det är det. Och Brewing, de kör ju liksom mer amerikansk stil på deras nejpor. Alltså lite högre bäska. Och det tycker jag är trevligt, som inte blir så här jolmigt söta. Ja, och sen är de lite torrare. Det beror på vad man är ute efter. Ibland tycker det är gott med liksom fet nejpa. Som inte kanske är så bäsk. Men ja, den här stilen är ju ändå väldigt bra. Jag har mer ananas. En ganska väldigt dank också, men det är potent frukt här, tropisk frukt i alla fall. Passionsfrukt tror jag också känner här då. Men jag kommer tro att det kommer vara ganska bra väska det här, för ja, men vi tar väl huggen i den här, ser vi hur den smakar helt enkelt. Ja, jag måste säga att det här är riktigt gott alltså. Väldigt fruktigt, färskt, potent, apelsinig, persika, lite aprikos också, zestig, grapefrukt. Alltså inte fet kropp, lite undermedelfyllig, men är väldigt lättdrucken. Alltså jag gav 3,75 på den här för 2021. Jag undrar om det här är bättre, den här batchen, eller bara om jag uppskattar det här mer nu, just den här stilen av nejpa. Alltså O-Brewing, de har inte liksom fet torr humling som många amerikanska bryggerier har, eller andra svenska bryggerier som Fermenteraren till exempel och Stigberg kanske ibland, men de är lite mer återhållsamma. Och jag tycker det är riktigt gott det också. Man behöver inte alltid liksom sometimes less is more, som B.B. King sa. Det har inte sagt att liksom ibland liksom vill man ha liksom fett med torr humle, alltså det är riktigt hazy och liksom blir en käftsmäll liksom i humle. Det beror på vad man är ute efter och i stunden, men det här är riktigt bra. Det här är ju en stil som utvecklas kontinuerligt och liksom man andra tekniker nu och man brygger på ett annat sätt, använder andra ingredienser. Det här är ju lite jag ska inte säga passé, men det här är lite 2018 hade det här liksom varit, var ju det här liksom wow. Så lite mer så, alltså det är ju liksom enligt dagens mått så är det lite standard, men standard är inte dåligt alltid. Det här liksom, för svensk nejpa är det här väldigt bra. Och det här liksom är bättre än alla öl från Apex jag druckit de senaste 3 åren. Alltså i 6,5% sortimentet då. För Apex har ju liksom gått ner sig totalt i mitt tycke. Så det här är riktigt bra kvalitet måste jag säga. Men så är det liksom, vad ska man säga, frisk gott. Det har perfekt varit på sommaren i solen. Har det här varit helt perfekt. Men jag har såklart druckit mycket bättre. Framförallt från USA då. Jag vill inte att det ska låta pretto eller jag ska nedvärdera den här. Men det här är liksom mer old school nejpa. Så jag vill inte förringa det här. Men som sagt, jag tror inte det är stora personer att brygga liksom nejpor. Det är inte. Det är min uppfattning när jag får höra dem prata om sina öl. Utan de brinner för annat. Men de är ju bra på det här. Och de brygger väl här för att det säljer också. Men som sagt. De har inte utvecklat stilen särskilt mycket de senaste åren.
Men det är ju inte att förringa dem, så att säga. Men det är sagt, kommer jag lägga mitt betyg där efter att så här liksom mer old school nejpa. Gott. Välgjort. Inga fel smaker. Alltså, ja, för mig är det här en klar fyra. Vilket är bra betyg, tycker jag. Väldigt god. 50 spänn, helt acceptabelt pris idag. Tycker jag absolut man ska köpa den här. Det är en färsk batch. Och stöd det här bryggeriet, för det, som sagt, det är topp 5 i Sverige lätt. De gör så mycket bra öl liksom. De bästa ölen, alltså det här är ju, om vi kollar på deras Napa till exempel, det är välgjort, men alltså deras West Coast IPA idag är något helt annat. Jag föredrar ju liksom deras West Coast IPA som något av den diametrala motsatsen. Det här är liksom mer old school, men West Coast IPA av deras är ju faktiskt mer new school. Alltså lite karamellmalt, ljusa, och de har tagit till sig ny information liksom vad som bryggs nu på västkusten i USA. Och det är ju riktigt coolt att de är med på den fronten. Och jag drack ju liksom deras Nelson West Coast IPA i somras. Den var ju suverän. Så jag hade velat att de gör liksom fler så här på en stor burk. Att de brygger en riktigt bra West Coast IPA. Modern West Coast IPA. För de är liksom fantastiska. Så där ligger de i fronten i Sverige. Liksom bästa West Coast IPA nästan i Sverige. I alla fall bryggerimässigt, ja, jag vet inte, topp 3 åtminstone, men Nelson som jag drack i somras, undrar om det var bästa West Coast IPA-n. Det var nog bästa West Coast IPA-n jag drack i, från en svensk bryggeri och 2023. Så att, ett medskick här och någon från Overbrewing ser den här videon. Släpp en West Coast IPA på en stor burk och kul någon single hop, typ Nya Zeelands kumle och sånt där. Det hade varit jättekul alltså. Lite öl kvar i den här burken, så att jag tänker att jag häller i det här, ska vi se. Det, jag tror inte jag fick med så mycket mera. Det är ganska ren den här. Det blev inte någon mer hejs än så. Men det här är snyggt hejs ändå. Det är inte så här gul liksom superhejs, utan det här är snygg hejs. Inte så här, man ser liksom lite fingrarna så här emellan och väldigt snygg haze, men estetiskt tilltalande. Men ja, som sagt, 4 på den här. Bra, köp det här, stöd och brewing, fantastisk bryggeri. Med det sagt, skål. The Bear Hedonist, over and out.